Det dramatiska händelseförlopp som sker i världen just nu, det målar om den politiska kartan. Och veckans Sparpodd, den gästas av Henrik von Sydow, där vi pratar om just politiken. Vad får de här omvärldsfaktorerna för reella effekter på ekonomin? Vad är de potentiella utfallen? Och inte minst, vi står inför ett riksdagsval om ett halvår. Vad tänker våra svenska politiker just nu? Allt detta och mycket mer, det reder vi ut. Nu kör vi igång. Jag säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Denna vecka gästas jag av Henrik von Sydow, tidigare riksdagsledamot, omvärldsstrateg på Carnegie, välkänt ansikte i finansmedia och kanske viktigaste meriten, gäst i Sparpodden för 4 år sedan och nu ett återbesök. Välkommen hit, Henrik. Så är det. Tack. Det är kul att vara tillbaka alldeles för länge sedan. Det var alldeles för länge sedan. Ja, exakt, exakt. Men det var ungefär exakt 4 år sedan och då stod vi inför ett riksdagsval. Och när vi spelar in det här idag, fredagen den 11 mars, då är det ju exakt 6 månader till det svenska riksdagsvalet. Det tror jag inte många tänker på. Nej, och det känns väl ärligt talat också då som en ganska liten händelse jämfört med vad som händer runt omkring oss just nu. Men det stämmer, det ligger 9 september. Men som sagt, just nu är förstås mitt fokus och marknadens fokus och många andras fokus på andra frågor förstås. Ja, och vi kommer ju att toucha på Ukraina-krisen, vad det här kan få för följdeffekter för svensk politik och kanske lite vad vi tror vi kommer att få se för politisk agenda under det här kommande halvåret. Mm. För att det står ju ett val framför dörren och det kommer att bli mer aktuellt när den här Ukraina-krisen lägger sig. Så är det. Alla hoppas att den lägger sig så snart som möjligt, sen återstår att se vad det blir av det. Men jag tänker kanske att vi ska börja lite med, om vi håller oss i svensk politik, och det var 4 år sedan du var här sen sist. Vad har hänt och vad har varit ganska avgörande händelser i svensk politik de här senaste 4 åren? Vi har ju haft ett statsministerbyte. Ja, nej, men så är det. Vi har ju också då haft en helt ny konstellation som har format regering och ett regeringssamarbete som vi aldrig har sett tidigare i svensk politik. Det är ju lite grann av tidens trend. Det är ju så politik ser ut i många länder nu, att man hittar nya konstellationer. Det är partier som aldrig tidigare samarbetat med varandra som nu gör det. Och det betyder ju också från ett lite grann marknadsperspektiv att det kan bli svårt att bedöma det som är riktigt intressant. Vad blir output från nya samarbeten när man då har förhandlingar som man egentligen inte har något track record? Det blir mycket av det som ibland kallas för ren och skär kohandel, att man byter det ena mot det andra. Och det kan ibland då vara utmanande att bedöma output. Vi har ju sett en del beslut som har betydelse för människors privatekonomier och för sparande. Du har gjort någonting som man aldrig trodde skulle ske eller vara en output med en socialdemokratisk regering. Det är att du faktiskt då har avskaffat värnskatten. Ja, just det. Det gjorde du på ett streck. Som ett exempel på reformer som då faktiskt kan komma ut ur nya samarbeten som man har lite svårt att ske. Det är ju en rätt stor förändring. Faktiskt en skattepolitisk förändring som har betytt mycket för förmögenhetsbildningen i Sverige. Det finns klart andra skattefrågor som skulle vara större, men det visar ändå på vad som just kan komma ut ur samarbeten. Ja. Jag tycker de stora händelserna, om du frågar efter det, är egentligen kanske inte så mycket i Sverige, utan det kommer ju mer utifrån det amerikanska presidentvalet. Mer vad som händer har hänt med pandemin och de geopolitiska effekterna som kommer in i Sverige och påverkar oss. Mm. Och det är det här, min tanke var att vi ska försöka liksom se vart historien leder oss in i nutiden och vad det skulle kunna bringa framåt. Men det du säger är ju att inför det förra riksdagsvalet så såg det ut som att det fanns en borgerlig majoritet. Vi hade ett gammalt alliansblock som sen då splittrades. Tog typ ett halvår innan de kunde bilda regering. Ja. Och då så var det ju med... Också mycket typiskt, du ser det överallt. Ja. Utdragna regeringsförhandlingar, det är svårt att bilda regeringar. Det är... Kommer vi få se samma igen efter det här valet? Ja, men jag tror så här att det är... Det är ett historiskt öppet läge. Historiskt öppet läge. Det är en mängd osäkerhetsfaktorer. Alldeles uppenbart då det här med 4%-sfären i det svenska valsystemet. Det är ju nästan tre partier. Två som är återkommande under. Miljö och Liberalerna. Miljöpartiet och Liberalerna ligger ju strukturellt under. Du har också ibland Kristdemokraterna nära där. Ja, just det. Det är klart att den utfallet är väldigt viktigt för den större ekvationen då.
Det andra är också att det finns så många relationsfrågor som är olösta och osorterade. Om man tittar på Ulf Kristerssons alternativ så är ju frågan om ska Liberalerna vara med där i regeringen? Eller ska de inte vara med? Det vet vi att Moderaterna vill. Men Kristdemokraterna vill det inte. Sverigedemokraterna vill det inte. Förstås ska Sverigedemokraterna vara med. Ja, frågar man Sverigedemokraterna så har de den uppfattningen att valstatet först ska vara talande. Men det påverkar ju så att säga, dynamiken i det här. Tittar man på Magdalena Anderssons alternativ så är frågan ska Vänsterpartiet vara med i ett regeringssamarbete och kan Centerpartiet acceptera det? Så det är så många relationsfrågor som är osorterade och olösta som gör att ja, osäkerheten är väldigt stor. Det är ett väldigt öppet läge. Det är det. Det som sker nu då, man pratar med ändå det här Ukraina-situationen, det har bäring på just precis det här. Det kommer väl ändå vara det att det blir ju ett svårare läge för de mindre partierna att nu få uppmärksamhet på sina frågor. Och de traditionellt sett då regeringsbärande partierna, både Socialdemokraterna och Moderaterna, lär väl gynnas av detta läge. Kanske att det regeringsbärande partiet är det som gynnas mest utifrån att man är det som då får tillfälle och möjlighet att visa ledarskap. Man är den som håller i förslagsrätten, komma med förslag just nu. Ja. Också när det kommer till ekonomiska frågor så är det så. Så att det är möjligen det. Jag tror att vi får en mätning som skulle komma nu 9:30. Jag får se om det är rätt, men jag skulle gissa att den kommer visa på att S går upp ordentligt, Moderaterna går upp lite grann, alla andra partier faller. Det kan vara fel, men jag tror att ungefär vad vi såg under pandemin, att de traditionellt sett då regeringsbärande partierna gynnas i krislägen och det blir en samling kring det är just för stunden regeringsbärande partiet. Finns det då, för det här är ju Centerns stora dröm att vi har en bred mitt. Om vi nu ser att de här två, S och M, växer så pass mycket fram till valet att det inte finns något supertydligt block, då blir det ju nästan så här, finns den alternativet ens som en möjlighet? Jag skulle ha, för 14 dagar sedan, för 15 dagar sedan så skulle jag ha sagt att det är en låg sannolikhet för en S och M-regering, möjligen med C också är där. Jag tycker att sannolikheten från låg nivå har ökat något med den geopolitiska krisen. Det handlar väldigt mycket om hur den utvecklas. Vad är Putins endgame? Har vi ett fortsatt allvarligt säkerhetsläge där hoten har ytterligare ökat mot Sveriges säkerhet, då kan man inte utesluta en S och M-regering. Där är vi inte än, det är inte ett huvudscenario ännu och som sagt det ska hända ganska lång tid. Överhuvudtaget kan man säga det att oftast tenderar, när man pratar om valhändelser som ligger ett halvår framåt tid, då tenderar du att överdriva betydelsen av den så att säga, nuvarande politiska kontexten och situationen. Det hinner alltså hända ganska mycket på ett halvår. Jag skulle ändå säga då, se på pandemin, kommer pandemin vara en valfråga? Det är oklart, det trodde man när man var mitt i den. Liksom. Ja. Ansvarsutkrävande där skulle bli en stor sak. Men poängen är att det händer väldigt mycket. Med det sagt så kanske man ska säga att nu är det, ja, det är ett halvår kvar. Det här kommer nog vara en av, säg, 3 eller 4 viktiga slutfrågor. Då kommer utrikes- och säkerhetspolitik vara en sak. Och bara det är ju en ny grej. Det är ju väldigt sällan som det är så i svensk inrikespolitik. Det har inte varit en av de större frågorna. Men NATO, medlemskapet om NATO, känns som att den kommer att vara väldigt debatterad här nu. Kanske. Det kan vara så. Då ska man veta att NATO-frågan kan ju lätt bli en liten så här teknisk fråga. Mm. Vad är skillnaden med att vara med och få säkerhetsgarantier och så. Men jag skulle gissa att så säga, liksom, utrikes-, försvars- och säkerhetspolitik, som sagt, det kommer vara en av 3 eller 4 viktiga frågor när man väl kommer till september. Det skulle jag gissa på. NATO-frågan är ju intressant överhuvudtaget. Liksom, vad händer i den frågan? Det känns som att alla partier rör sig mot den. Absolut. Jag tror att det är en fråga om när, inte om, Sverige blir medlemmar. Det kommer vara en fråga om när i tid och hur fattar man det beslutet. Det är tveklöst så att det är ju väldigt mycket som nu ställs helt på ända i den europeiska politiken, också globala politiken kan jag verkligen säga. NATO-frågan är en sådan. Det är det klassiska, då har ett yttre tryck. Politiken reagerar ju oftast på så att säga, liksom, omvärldshändelser eller problem. Det kan ta lång tid innan man reagerar, men när problemen är uppenbara, när de är mycket konkreta, när de är akuta, när man brukar säga när problemet står och knackar på dörren, står på tröskeln, så att säga så här, då reagerar politiken väldigt snabbt.
Vi är i ett sånt läge vad gäller NATO-frågan nu. Du har ett tydligt yttre tryck. Du har också då länge haft det här svenska samspelet eller samarbete med Finland. Finland ligger egentligen före oss på väg in i NATO. Och det där samspelet talar för just att det är egentligen bara en tidsfråga. Sen kan det ta formellt sett längre tid. Det kan ta ett år eller mer än så, men jag tror att den riktningen är ganska tydlig. Ska jag lägga en reservation på det här? Ja. Då är det så att säga, det finns saker som är väldigt svåra att bedöma då. Det är naturligtvis vad gör det som är det största partiet i opinionen just nu och regeringsbärande partiet, Socialdemokraterna. De är nog splittrade i etablissemanget, i ledningen, så har de nog olika uppfattningar om NATO-frågan. Jag tror att de är rädda för en splittringsrisk. Ungefär att det här blir för dem en ny EU-fråga, som på 90-talet efter det svenska EU-medlemskapet, så blev ju EU-frågan rätt splittrande för dem. De uppger själva att de delvis var nära partisplittring, och det där vill de förstås undvika. Så det kan vara intern logik i S som möjligen är en X som skulle kunna vara en begränsande faktor i det här. I övrigt talar allt annat för ett svenskt medlemskap. Frågan är när det sker. Otroligt intressant. Man pratar ju här om att vi kommer att vilja göra det tillsammans med Finland. Jag vet inte hur väl du har koll, men hur känner Finland kring det här? Vill de göra det tillsammans med Sverige? Eller, ja, men det vill de göra. Det är min närmare, bild. Nu ska man inte uttala sig allt för säkert, och det är många samtal som man inte har insyn i förstås. Sådär. Men fast ändå tydliga bedömningar. Jättebra. Och om man tittar på den strukturella utvecklingen, inte ser på det senaste uttalandet eller den senaste rubriken, så är den strukturella linjen den att Finland så att säga leder Sverige och Finland in mot NATO. Man kan också notera beteendet de sista 14 dagarna mitt i den största, allvarligaste europeiska säkerhetskrisen som vi har upplevt sedan andra världskriget. Den finska presidenten åker till den amerikanska presidenten, träffar honom i Vita huset, har med sig den svenska statsministern på telefon. Vad pratar man om? Det finns ju en det är helt klart så att man pratar om en process som kan ha bäring både på amerikanska säkerhetsgarantier till Sverige och Finland, men också till sist ett NATO-medlemskap. Just det. Men jag tror så här, jag tror att Finland ligger före. Jag uppfattar det att det finns nog en liten finländsk, det kan man nästan bara läsa i tidningarna om då, men också om man följer frågan närmare, så finns det nog kanske finländsk frustration över att Sverige inte, att man har då olika uppfattningar i regeringspartiet om frågan. Just det. Och oavsett då vart vi kommer att landa i NATO-frågan, du säger att det är snarare en fråga om när än om. Mm. Men redan nu så ökar ju satsningarna på försvarsmakt. Ja. Vi ser ju ganska så stora vändningar. Verkligen. I liksom hela Europa. Ja, nej, men verkligen. Och det här kan vi ändå plocka ner till börs och börsrelaterade bolag. Ja, det har ju marknaden redan gjort. Ja, det har ju prisat in ganska väl. Verkligen så. Jag tycker det var ett väldigt stort beslut. Det här siffran 2% ska man ju notera. Det är ju en konvergering bland de europeiska länderna kring just 2%. Ja. Är det NATO-kravet eller? Det är NATO-kravet. Ja. Jag tror att det är också en symbol till omvärlden och till Ryssland. Ja. Att man nu röstar upp. Det är därför man fattar beslutet på det här sättet. Att du egentligen inte vet vad pengarna ska gå till. Ja. Du vet inte när du ska nå det. Men att säga det symboliskt, både från Sverige, Tyskland, också Danmark har det beslutet. Polen har det här tidigare i sin grundlag, just som ett värn, säkerhetspolitiskt värn. Så enheten kring det målet har en omedelbar säkerhetspolitisk betydelse. Sen ställer det här förstås frågan hur det här ska allokeras. Så här, vad ska det här gå till? Svaret på den frågan, den är ju viktig för försvarssektorn. Svaret på den frågan är att det finns ingen plan för det. Försvarsmakten har fått en uppgift att göra den planen. Jag tror att det kan mycket väl bli en rätt kaotisk process. Att nu snabbt bestämma vad de här rätt stora resurserna då ska gå till. På kort sikt ska försvarsberedningen träffas, jag tror att det är, nu pratar vi fredag den 11, va? Att de ska träffas den 15. För att på kort sikt då bestämma ammunition, raketer, livsmedelsförsörjning och bränsleförsörjning och alltihopa det här. Men på lång sikt så blir det säkert så att säga en dragkamp
om vart de här pengarna ska gå mellan olika vapenslag. Möjligen en viss koordinering just på europeisk nivå. Vad gör Tyskland? Vad är tyska inriktningen på deras väldigt omfattande försvarsbeslut? En trång sektor här kommer verkligen vara, oavsett i den politiska viljan, vad de här medlen ska gå till. Vad kan industrin producera? Ja. Alltså marknaden för produktion av försvarsmaterial har ju förändrats dramatiskt på 14 dagar med det tyska beslutet och att andra europeiska länder nu följer efter. Jag tror att det kommer vara, så att säga, industrins kapacitet och produktionsförmåga som kommer påverka de här pengarna ska gå till mer än den politiska viljan i slutändan. Och då ska man ju ändå ha med sig, i min uppfattning, att försvarsindustrin är kanske lite sargad efter ganska många år av nedrustning och inte alls har känt det priot. Nej, absolut. Och man kan också säga så att Sveriges särställning här då, Sverige har ju varit ett av länderna sedan 2014 som faktiskt har ökat sin försvarsbudget hyggligt. Och den särställningen då mot försvarsindustrin försvinner ju, tappar Sverige lite grann när just då mycket större länder som Tyskland rustar upp och dels kommer lägga mycket större ordnar och det är också länder som har liknande behov, så att man kan se att det kommer bli en flaskhals här, om man nu tycker det så. Det är vi vana vid sen covid, det är ungefär alla rusar efter munskydd. Ja. Lite så är det. Det är en väldigt forcerad upprustning som sker. Det ska man säga också, så här, man vill prata om det där. Det var ju en mycket intressant intervju med den svenska försvarsministern. Där han då säger, nu har inte jag, det här ska man egentligen citera korrekt. Men han säger ju att det finns, att han är övertygad om att Ryssland har intentionen att fortsätta. Jag ska vara försiktig att uttrycka mig. En intention att fortsätta invasioner mot tidigare sovjetstater. Det ser han svart på vitt då. Nu får man lyssna på det själva. Jag ska inte lägga ord i munnen på det, men det är vad han säger. Försvarsminister Peter Hultqvist i Sveriges Television med det här 30 minuter. Det tycker jag sticker ut. Jag känner honom en smula. Jag har rest med honom. Jag har varit i Afghanistan. Besökt svenska trupper där med honom. Han är gamla skolans politiker. Han skulle inte göra ett sånt uttalande i sin roll som försvarsminister i en väl förberedd intervju om han inte hade ett väldigt säkert underlag för det. Och det underlaget kan komma från svensk signalspaning, mer sannolikt amerikansk underrättelsetjänst. Men det förklarar ju också varför man nu då är så forcerad i sin ökning av försvarsanslagen. Ja, okej. Det är en pusselbit som är quite chilling, faktiskt. Det här ska man då ställa frågan om man ska modifiera sig lite grann. Att det här handlar ju förstås också om man ska då bedöma vad som kommer hända framåt. Så är det ju dels en fråga då om vad Ryssland faktiskt vill, deras intention. Men också vad har de kapacitet till? Det är väldigt många som säger att de har ju knappt kapacitet att... Det har gått 2 veckor nu. Ja, och de har knappt visat, de har inte visat kapacitet att kontrollera Ukraina, eller dominera Ukraina. Nu kommer jag blotta mig lite här, min kanske lite ungdomlighet och lite naivitet sådär, men för det första, Sverige är ju inte en forna sovjetstat, så att där borde vi vara ganska lugna. Och två då, om Sverige röstar upp, har vi ens liksom något form av sådär motstånd mot Ryssland? Jag har väldigt svårt att bedöma den där, så att säga. Jag tror att just nu på kort sikt så spelar signalen en betydelse. Det gör det att vi höjer vår beredskap, att vi ökar våra försvarsuppgifter. Det är det som nu faktiskt då politiskt spelar roll. Ja. Det är det man vill åstadkomma. Jag har faktiskt ingen bedömning av vår kapacitet. Sådär. Men man kan väl säga så här... Det finns ju, vill man på kort sikt öka kapaciteten och liksom öka sin försvarsförmåga, då ska man ju notera vad som nu sker. Dels har ju Sverige fått muntliga men ändå politiskt utställda garantier om stöd från Storbritannien. Okay, ja. Det är en viktig uppgift nu, men det är då så att säga en alltså försvarsstöd. Ja, militärt stöd i en händelse av utsatthet för Sverige. Titta på vad Danmark har gjort. Danmark gjorde redan i februari ett fördjupat försvars- och säkerhetssamarbete med USA. Alltså bilateralt utanför NATO. Där man då öppnar upp för amerikanska trupper i Danmark. Okay, ja. Och det är ju ett sätt att på kort sikt öka den egna säkerheten och den egna kapaciteten att försvara sig från en invasion. Ja, just det. Vi kanske får se något liknande också vad gäller den svenska och finska situationen. Som sagt, Niinistö träffade Biden. Vad pratar de om? Det kommer vi nog få se inom
Men oavsett då, så NATO-frågan den är viktig. Försvarsbudgeten, den har vi redan nu sett den utökas. Mm. Hur finansieras allt det här? För det får ju ändå realekonomiska. Ja, absolut. Och då kommer vi in på mer marknadsnära konsekvenser. Jag tror att det kommer finansieras att göra både en annan tillämpning och möjligen justeringar av det finanspolitiska ramverket. Ja. Du tillåter alltså statsskulden att öka något mer. Du kan tillåta budgetunderskott i större utsträckning. Det tror jag kommer vara den huvudsakliga finansieringen av detta. Till det kommer också, det hörde vi på presskonferensen igår, uttrycket beredskapsskatter som ett sätt att finansiera det här. Vad det precis ska vara, det var inte ett tydligt besked, men det kommer säkert en diskussion om finansieringen av ökade försvars. Har vi haft sådana beredskapsskatter förut? Ja, absolut. Värnskatten, den svenska som vi borde prata om faktiskt. Den blev ju från början då, eller ordet värnskatt var från början så att säga motiverat av just försvarsskatter försvarsutgifter under om det var då andra världskriget. Ja. Så att det var därför som det hette värnskatt just då. Jag har aldrig tänkt på, ett nytt ord. Ja, och det kan man väl säga så här, många av de här av skattehöjningar, stödet för skattehöjningar är ofta namnet spelar ganska stor roll. Spelar roll för så att säga, liksom, legitimiteten för skatten, säger man. Ja. Och liksom viljan att betala den och så. Och vad skatten då påstås finansiera avgör stödet för förslaget, ja, kan man säga. Lite förenklat. Så att, det kommer, det men kan ligger vi se skatten nära till hans återinföras då? Det är ju en inkomstskatt. Ja. Just nu är ju hushållen under press och de spås komma under press. Så att det skulle ju vara utöver en diskussion då om höjda energipriser, ja, för svenska hushåll. Utöver höjda livsmedelspriser som man också spår i det här. Liksom ett ökat inflationstryck. Att man då skulle så att säga toppa det med en trippelsmäll med skattehöjningar på inkomster. Kanske svårt att politiker tar fram det förslaget. Då finns det nog andra skatter som vi har sett återkommande rubriker om, som kanske är mer sannolika döps om till beredskapsskatter. Och då är det att man tittar på beskattningar på sparande och kapital och ägande. Ja. Och det söker oss då, eller det följer oss osökt in på just den här ISK-skatten, ja, som har varit en stor debatt de senaste, ja, åren, verkligen, men som jag kanske upplever nu har svalts av ganska mycket. Kändes som att Socialdemokraterna åkte lite på en känga där i och med att det har blivit så brett och folkligt. Ja, men verkligen. ISK, det alltså, finns inte ett stöd. Jag tror att deras väljare. Det är väldigt intressant, ja, politisk debatt som säger någonting om hur Sverige har förändrats. Ja. Som pratar om, som vittnar om det stora aktieintresset och det stora så att säga, aktiesparandet som vi har i Sverige. Vad är det nu? Är det mer än 2, säkert 2,5 miljoner som äger ett ISK? Som äger aktier direkt på kroppen och, ja, får utdelningar. Det är en väldig transformering av Sverige. Ja. Det gör också att när du pratar om att höja skatten på det spridda sparandet, på det spridda ägandet, då får du en väldigt stark reaktion. Det är svårt att så att säga gå fram med den sortens skattehöjningar. Nu ska man säga att det har man gjort vid två tillfällen, så har du faktiskt höjt skatten på ISK. Ja, ja. Men samtidigt så har ju liksom ägandet fortsatt att spridas. Och det gör att det politiska priset att gå fram med den sortens förslag blir högre och det blir svårare. Så att jag tror det är jätteintressant. Det som, jag vet att Nordnet var ju mycket drivande i detta, med, och andra ska säga, med protester mot det här. Det tror jag faktiskt. Och man fick ett väldigt brett gehör. Verkligen brett gehör, och finansministern, ja, som nu är statsminister, brände sig, ja, i detta. Men vad har vi för alternativ då? Så om inte skatt på ISK, den kanske är svår att röra. Man kanske kan rucka lite på det, men det är något dramatiskt, det är svårt att se. 3-12-reglerna, är det där man skulle kunna plocka, eller ränta? Ja, nej, men jag tror det har ju varit mycket rubriker om det här, ja, under förra året, ska man säga. Det finns så att säga, som en, jag skulle säga så att det finns nog en katalog med olika förslag på skattehöjningar som man kan pröva i förhandlingar. Finns det på riktigt en sån? Ja, det tror jag. Absolut. Options paper kan man säga. Ja. Och den där kan man ta fram ja. Det intressanta är ju då att vi har ju det här fragmenterade politiska läget, så S kommer behöva partners
för att höja skatterna. Det kommer kanske då vara en del att finansiera försvaret. Och då kan man sitta i de samtalen och pröva skatteförslag efter skatteförslag. ISK, när det går inte. Då kan man flytta och säga ny förmögenhetsskatt. Hur ska det gå till? Nej, det skrämmer folk. Det tar vi inte. Så kan man prata om, ska vi ta och skärpa fastighetsskatten? Ja, möjligen hur mycket? Och ska det vara en ny fastighetsskatt? Eller ska det vara bara höja den befintliga? Allt är enklare att höja den befintliga än att ta fram nya designer. Det är skitjobbigt och svårt att väcka motstånd. Eller ska vi titta på kanske 3:12-reglerna? Ägande. Att äga onoterade bolag. Är det som vi ska ge oss på? Det har vi ju tagit fram förslag om som vi kan pröva det. Vad var det där för förslag? 4 förslag. Det var det, va? No. Ja, det är väldigt svårt då om man som tilltänkt regeringspartner att sitta och säga nej, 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 nej till allt. Någon måste du släppa. Så frågan är egentligen, av de 4 förslagen som vi skissade på, vilket kan Centerpartiet acceptera? Om Centerpartiet nu är det som sagt, vi pratade tidigare om att det är en sån betydande osäkerhet. Men om du tänker ett scenario där Magdalena Andersson försöker bilda regering tillsammans med Centerpartiet, då kommer skattepolitiken i stort sett präglas av vad C kan tänka sig att acceptera. Vad kan de leva med i detta? Och är det 3:12 då eller? Fastigheten slår ju direkt. Ja, det beror på. Jag tycker så här, om man ska vara kvalificerad i så att säga, den ekonomisk-politiska analysen här, så kan du titta på hur Centern uttrycker sig nu. Historiskt sett har man ju haft ett starkt engagemang för att förbättra just småföretagarskatterna, 3:12-skatterna då, som det kallas. Så historiskt sett har man haft ett stort motstånd mot det. Du kan själv fundera på när du hörde Centerpartiet prata om 3:12 senast. Det var ett tag sedan. Så att det är möjligt att man inte ger den frågan samma vikt. Man skulle ju fråga Martin Ådahl förstås, eller fråga Anne Lööf som är ekonomisk-politiska talesperson. Det får ni göra vid tillfället. För det han kommer, om det blir en S-ledd regering så kommer deras vägval i skattefrågorna. Jag skulle gissa att de inte vill se en ny förmögenhetsskatt därför att det, ja, dels är det väldigt svårt, det skrämmer massor med människor. De vill absolut inte se en ISK-höjning. Centern pratar vi om nu alltså då. Ja, ja, då står det mellan att höja fastighetsskatten något kanske. Inte en ny fastighetsskatt, men höja fastighetsskatten. Det går emot, står mot städer med en landsbygd. Ja. Kanske mer passar Centern möjligen. Ja. Och det är den skulle också kunna sitta då. Kan de tänka sig släppa 3:12? Det skulle kunna vara så. Och där finns det som talar för det, och nu är vi väldigt tekniska här då, men där har du, det är inte helt oväsentligt, du har liksom framskrivna juridiska förslag som ligger i byrålådan. Och bara ta fram proppen, det är nästan bara att trycka en knapp, så kan man göra det. Och har du någon känsla för vad det är? För man kan ju säga så här, för den oinsatte då, 3:12 handlar ju om lågbeskattad utdelning istället för lön. Och när man säger lågbeskattad så är det ju inte så låg, utan det är 20% istället har varit för väldigt, kan vara 33%. Precis, det här kan vi prata mycket om. Men om man skulle vilja ha, om du vill ha en bedömning vilken skatterisk som är störst, så skulle jag säga att det är 3:12 som mycket av den här retoriken under förra året handlar om. Att det är det man vill uppnå. Men du gör det genom att just bygga upp en, vad sa jag, kalender, eller vad säger jag, en katalog sa jag, precis, med skatter, och så betar du av en efter en så landar du där. Ja. Okej, vi återstår att se, men en annan brinnande fråga. Som sagt, ta med det jag sa, stor osäkerhet överhuvudtaget. Om det blir en annan statsminister, om det blir Ulf som är statsminister, då försvinner ju alla de här skatteriskerna. Och då kan vi tvärtom prata om att du kommer reversera skatten på ISK. Och som sagt, det är ett väldigt öppet läge. Så att, Hur skulle högerblocket finansiera? Tänk hur Sverige sticker ut då faktiskt. Då, så att här börjar vi plocka ner kapitalskatterna. Vi får en mer gynnsam skattesituation. Det är ju ett helt annat scenario än det vi pratade om nu, när vi sitter och listar vilka skatter som kan komma in. Ja. Men hur skulle en, för det är ju ändå högerbudgeten som råder nu, och hur skulle högerregeringen? Delvis så är det ju, absolut. Ja. Men vad skulle hända? Vilket åskådliggör det splittrade läget. Vi har en S-ledd regering, men de får inte igenom sin ekonomiska politik. Vilket är ju jättekonstigt. Och säger också någonting var mitten finns i den ekonomiska politiken. Det är en viktig notering där. Men den budgeten är ju tillsammans med SD. Är det mitten, menar du? Nej, det är en bra... mitten är inte höjda kapitalskatter. Nej, okay. Så just det är nu, det är med bäring på detta.
SD och ekonomisk politik är nästan kapitel för sig. Men de har ju inte förslag på höjda kapitalskatter eller sparande skatter eller liknande. Nej. Utan tvärtom argumenterar emot det. Men är ju lite omogna. De kan ju ändra uppfattningar, byta positioner vad gäller ekonomisk politik beroende på vilket parti som regerar. Man tar oftast den motsatta uppfattningen. Ah, okej, okay, ja. Det har varit de SDs strategi. Ja, ja, precis. Det är så många fler frågor jag vill ställa. Så, drivmedelpriser och energipriser, ja. Det är också en så här väldigt påtaglig för privatsparare och plånboksfrågor. Ja. Ja. Elpriserna var redan skyhöga i november-december. Ja. Och så kommer det här nu då och ytterligare energiprishöjningar. Vi hoppas ju att värmen kommer tillbaka snart så vi kanske får se lite lugnare. Ja. Men den skissade lite ersättning som Socialdemokraterna var ute och pratade om, den är väl fortfarande in motion och ska realiseras någonstans närmare mot sommaren. Stödpaket till hushåll är det nya svarta. Ja. Det är det som politiken nu liksom kraftsamlar till. Jag tror att det är på riktigt en spaning på just kanske ett halvårsperspektiv då. Ja. Alltså att säga stöd till hushåll på olika sätt. Ja. Även drivmedelspriserna, för det var det jag ville komma in på. Ja, det kommer det vara via skattesidan. Ja. Det har ju Moderaterna pratat om då. Det är möjligt att S vill ha någon annan form av kontantstödsersättning. Jag vet inte, man ska inte utsätta någonting just nu. Som man hade ungefär då på hushållens uppvärmningskostnader. Det är en bubblarfråga det här faktiskt. Alltså. Hur du vill stötta hushållen i en situation med höga kostnader för insatsvaror. Vilket gör att det skapar det här inflationsdriftet med väldigt stort kostnadstryck mot hushållen. Ja. Det där kommer bli en viktig fråga. En tanke som slår mig här nu är att covid... Det är det som har öppnat upp för hela den här politiken. Ja. Och covid kändes ju så här i efterhand som att det var ganska mycket stimulanser mot företag. Verkligen. Omsättningsstöd och det ena och det andra. Det här kommer ju rullas tillbaka nu. Det har redan börjat och vi har ju fortfarande då så att man kan skjuta på skatten för företagare. Men det är ju klart mer naturligt, närmare ett val, att stödja hushållen, för det är de som röstar, inte företagen. Ja, man ska också säga en annan, vad händer då? En annan viktig pusselbit i det här är att det är också, anledningen till att vi ser den här politiken rullas ut, det är att nu kan inte längre centralbankerna agera stödmotor för ekonomierna. Utan de är bakbundna, de sitter i en rävsax, de kan inte ta ner räntan ytterligare, de kan inte köpa mer på marknaden för att stötta ekonomin, för att då trycker man upp inflationen ytterligare. Så att det förklarar delvis varför finanspolitiken då, det vi kan kalla för så att säga hushållsstöd eller företagsstöd kommer bli ett mer vanligt inslag framåt i detta. Och av de alternativen känns som hushållsstöd är mer aktuellt? Alltså ja, men det kan man tycka, absolut. Så är det. Det är mer aktuellt. Det finns en annan så att säga, liksom en lite mer långsiktig implikation i det här. Då, att jag var väl delvis inne på det. Att hur ska man möta försvarssatsningar? Jo, du kommer se över det finanspolitiska ramverket. Vi tar ju väldiga steg nu mot det som nästan kan beskrivas som en form av så att säga, normlöshet för den ekonomiska politiken. Vi passerar många gränser med ekonomisk policy som vi inte har sett på flera decennier i Sverige. Just med direkta stöd till företagen, direkta stöd till hushållen. När det här blir så att säga, liksom det nya normala, då, eller det nya svarta som jag sa, ja, då har du rätt snabbt hamnat i ett annat läge för hur den ekonomiska politiken ska bedrivas och vad det sen också betyder för statsskuldsregelverk och ramverken för den finans... Det jag läser in lite mellan raden är ju att det är ett problem när folk och företag förväntar sig bidrag och förväntar sig stöd. Alltså vad det kan leda till för... Ja, också över tid kostnaderna. Så att säga. Om det sätter sig, så om det blir ett nytt politiskt beteende så tenderar sådant att sprida sig. Ja. Också till andra områden och till andra sektorer. Och på ett annat sätt. Och då är man ju tillbaka i en mycket mer så att säga, liksom aktiv statsmakt som är mer aktiv i det ekonomiska vardagslivet. Det glider gradvis mot mer av en blandekonomi i detta. Ja. Ett exempel man skulle kunna peka på är ju ränteavdrag. Det är ju något form av liksom direktbidrag och vilken förskjutning det har lett från statsskuld till privat ökad skuld. Ja. Och
tillgångsinflation. Ja. Men det här som du pratar om nu, att det glider sakta mot en planekonomi och så vidare. Nej, inte planekonomi, utan blandekonomi. Blandekonomi. Jag förstår, det, jag förstår. Ja. En mer aktiv stat med direkta hushållsstöd. Ja. Tror du att det skulle bli minskade nyanser av sånt om vi fick se ett högre block? Eller är vi redan så pass långt gånget att även där förväntas? Det är lite olika metoder för den här interaktionen då. Generellt sett, ja, kanske. Utifrån ett så att säga idépolitiskt och ideologiskt perspektiv, att det här är verktyg som borgerliga partier är mindre benägna att dra i, och när man gör det, när man gör, använder dem, så är det på ett annat sätt, oftast då med skattesänkningar i detta, medan S gillar mer modeller av olika varianter av kontantstöd. Ja. Men om vi får se det återstår, vi har inte haft en borgerlig regering på 3 mandatperioder. Så är det, 2014 var det sista året. Ja. Men du var inne på en otroligt intressant aspekt här, centralbanken. Ja. Vi står inför ett läge där inflationen är hög. Ja. Vi hade en förväntan när vi gick in i det här året att räntorna skulle upp. Och sen som ett brev på posten kom det ett krig. Och nu blir det svårare för centralbanker att höja räntan. Mm. Och dessutom i Sverige har vi ju förmodligen ett tronskifte efter 12 år på posten, eller 14 år kanske till och med för Stefan Ingves. Mm. Efter statsministerposten kanske den enskilt viktigaste posten i svenska offentliga ekonomiska scenen här. Ett av de viktigaste besluten i år faktiskt, att utse en ny riksbankschef. Delvis därför att Ingves har suttit så länge som riksbankschef. Också för att det är en ny riksbankslag som träder i kraft. Man minskar direktionen, man begränsar direktionens handlingsutrymme något. Inte minst för att det är en ny inflations- och räntemiljö som den då sannolikt nya riksbankschefen ska till. Det kan ju bli ett omval av Ingves. Det var min första fråga. Finns det någon sannolikhet att man ändå vill i ett sånt här lite osäkert? Bara säga att det är en ny inflationsmiljö. Alltså, Ingves har ju under sin period som riksbankschef varit med i ett läge där man får ta ner räntorna. Nu talar ju mycket för att dynamiken är helt annan. Räntorna ska uppåt utifrån stigande inflation. Så att det beslutet kommer bli väldigt viktigt. Vem som genomför det, om det är en hök eller duva. Och hur man då för det här framåt. Vem fattar beslutet, vem som är riksbankschef? Lite komplext. Det är en församling som heter Riksbanksfullmäktige. Det utses av Sveriges riksdag, vilka som sitter där. Och majoritetsförhållanden i Riksbanksfullmäktige återspeglar majoritetsförhållandena i riksdagen. Okej. Okay. Så det, indirekt kan man säga, riksdagen väljer dem och de väljer... Ja, fast man ska vara noggrann kanske. I och med att centralbanken är självständig så är det de ledamöter som sitter i Riksbanksfullmäktige som har att göra det här beslutet i praktiken. Ja, men det jag menar. I praktiken är det partiledarna som rätt står. Det var det jag ville komma till. Ja, det, så är det. Men det känns som att det finns ju några sådana här frågor i svensk politik som man vill ha en bred liksom, överenskommelse och lite mer enhetlighet. Det här är ju inte vad vi ser i USA, där det känns som att presidenten vill liksom byta ut det mesta och sådär. Vi har ju haft en tendens till politiseringar av centralbankschefer. Ja. Tveklöst så. Aktuellt senast i Norge. Det är ju nästan osannolikt, men det är ju Jens Stoltenberg, nuvarande NATO-chef. Ja, just det. Han ska bli. Som ska bli ny chef för den norska riksbanken. Och han är ju tidigare statsminister och finansminister. Men det tycker jag ändå sticker ut. Att du så tydligt tar en tidigare statsminister som chef för en självständig centralbank. Du kan ju säga att du har sett samma sak på ECB. Lagarde är ju tidigare fransk finansminister. Titta på samspelet i USA. Där du har då Powell nu som är centralbankschef. Inte tidigare politiker ska sägas. Men däremot är gällande. Nu finansminister var ju tidigare centralbankschef, så det har gått i andra riktningen. Men du har ju en väldig så att säga, liksom konvergering mellan finans- och penningpolitik och också där, därmed också påverkar utnämningarna ser det ut som i detta. Och vem ser det ut om att bli i Sverige då? Vice riksbankschef är ju just nu Cecilia Skrinsli. Ja, så är det. Det är möjligt att jag tror så här att finns det en stark konsensuskandidat i nuvarande direktion, det skulle kunna vara Cecilia, då kan det möjligen vara svårt att frånse den. Ja. Men som sagt, det är under förutsättning att det finns en stark konsensuskandidat i den sittande direktionen. Annars så får du leta i kretsen utanför nuvarande direktion. Och då blir det en politiker? Det är inte säkert. Det skulle jag inte säga. Även om det är trenden, det är inte alls säkert. Du kommer nog leta efter någon som har så här, liksom, att vara riksbankschef ställer krav på att du kan ha en liksom, så här,
exekutiv erfarenhet. Du ska ha liksom lett organisationer. Du, det är faktiskt inte alla politiker som har det. Och ja, du kommer nog leta på... det är ju ibland då momentum att du ska vara en kvinna. Exekutiv erfarenhet är nog ett kriterium. Så att det är kanske i den kretsen man ska leta. Ja. Vi får se. Det är ju inte alltid det behöver vara kvinnor. Jag har en liten lista på möjliga som skulle kunna vara. Jag förstår. Ja. Och oavsett då, ny riksbankschef. Det, Ingves mandat går ut till årsskiftet. När kommer man i sån fall annonsera sånt här? Skulle det vara efter valet? Det är en bra fråga. Jag tror det, i och med att det, utfallet påverkas av riksdagsvalet indirekt. Ja. Så är frågan när fattar man beslutet? Jag skulle gissa att det är efter valet under hösten, innan dess är nog partierna inte mogna att fatta det beslutet. Men den här nya riksbankslagen, den kommer väl redan här nu ganska snart? Ja, men vi får utgå från att den träder i kraft då från årsskiftet. Så att den är... Den ska man ju säga då, den reducerar ju faktiskt riksbankschefens makt något. Man krymper direktionen. Man går från 6 ledamöter i direktionen till 5. Det har faktiskt en viktig förändring, att ordföranden, riksbankschefen, förlorar sin utslagsröst. Ah. Det betyder att han måste söka majoriteter. Han måste kompromissa mer än vad som har varit fallet tidigare. Och rätt ofta har det varit 3-3 Okay. Besluten. Så att det är inte en liten, det är inte en obetydlig justering i alla fall. Nej, men det är inte världens justering heller. Ja. Det återstår att se. Mm. En annan politisk fråga. Otroligt skarpsynt och ganska bra resonemang. Det är jätteintressant att höra. Jag har så många följdfrågor. Ja. Men jag måste också hinna med lite andra frågor. Såklart. Ja. Migrationen, tänker jag. Den är ju en sån fråga som har varit väldigt påtaglig senaste 3 valen, kanske. Mm. Nu har vi ett exceptionellt läge. Mm. Vi har ett krig i vårt närområde och en stor flyktingvåg. Mm, ja, när vi spelar in det här så sägs det någonstans 2 miljoner flyktingar, det kommer bli många fler. Det är nog den största exodus vi har sett någonsin i vår historia, i världshistorien. Och nu har man väl också infört den här EU-lagen där vi massflyktingsdirektivet som man aldrig gjort tidigare. Nej. Vad innebär det här för svensk politik? Spontant nu känns det som att alla partier är lite mjukare och måste vara det i sånt här humanitärt krisläge. Ja. Men vad händer om 2-3 månader? Det är naturligtvis en bra fråga. Det här är ju, som jag kort berörde, det är ju, du har inte sett det här i historien tidigare. Det är 2 miljoner nu, det kan vara 4 miljoner om 5 dagar, en vecka. Det är fantastiskt att se den värme som Europa har öppnat sig mot de här, också Sverige. Det är verkligen det. Man får hoppas att det där håller i sig, men det är heller inte, går inte att utesluta att det här också kommer leda till det kommer leda till friktion och kanske det kommer bli en fråga om att fördela kostnader för det här och det kommer nog föras mycket på en europeisk nivå. Det kan bli det som kallas för flyktingtrötthet, som vi har sett tidigare. Nu skiljer sig de här flyktingströmmarna på flera sätt då, från de vi upplevde exempelvis 2015 och 2016. 2015-2016, bara för att sätta det i perspektiv, då kom det 2 miljoner till Europa. Hela 2015, hela 2016. Ja. Nu kom det 2 miljoner på 2 veckor. Så att det kommer bli en fråga lite grann om att fördela kostnader igen. Nu säger man att det här ska bygga på frivillighet och det kommer vara mer lättintegrerat. Det är mycket kvinnor och barn, inte unga män som det var 2015-2016. Men det kommer nog förändra valrörelsen. Ja, det kommer det göra. Men vågar man ta i den frågan? För det är ju ändå så här... Förr eller senare måste göra det. Ja. Och du ser det allt redan nu. Det kommer då önskemål från polska myndigheter att du måste begränsa hastigheten i processen. Jag noterar att Magdalena Andersson ville ta upp det på det toppmötet som precis just nu pågår faktiskt när vi pratar. Så att det kommer på något sätt i slutändan bli en fråga om att fördela ansvar och kostnader här. Men kommer det klyva våra partier i Sverige? Det är lite tid att säga så här. Ja. Så man kan ju säga så här att om den här
öppenheten och varma mottagandet består, så blir det svårare för Sverigedemokraterna att driva den valrörelse som de kanske har planerat för. Ja. Så det kan ställa diskussionen om flyktingmottagande lite grann på ändan. Eller så går det mot mer av det vi såg med liksom flyktingtrötthet och friktioner och fördelning av kostnader kopplat till det. Just det. Så det handlar om... hoppas att det inte blir så, utan att det blir en diskussion som är annorlunda. Och också att det kan snarare trigga länder till att vara rätt kreativa. Vi har ju sett en väldig beslutsamhet, en väldig kreativitet i många politiska beslut nu, både om kopplat till sanktioner och liksom ett momentum för nytt beslutsfattande. Det skulle ju kunna också skapa möjligheter att få en bra gränsyta mot den svenska arbetsmarknaden. Vi är inte där än, men nej, vi kan inte utesluta en sån utveckling. Nej, men det bär och brister lite med den allmänna opinionen kring flyktingtröttheten. Just nu är det varma, vi måste hjälpas åt. Det spelar roll, den dynamiken spelar naturligtvis roll i detta. Det som är lite intressant och unikitet är att Kiev då har ju varit så att säga liksom en, det har ju inte varit obetydligt som en hubb för svensk tjänstesektor. Det har ju framgått mycket tydligt, det visste vi om sedan tidigare. Många av de bolag som vi jobbar med som är på väg mot börsen har ju haft så att säga programmerare i Kiev och liknande. Det finns ju starka band mellan Sverige och Ukraina i faktiskt då den aspekten också, en massa historiska aspekter. Men det som man bland annat vittnar om, att det här är ju arbetskraft som har dels pratar engelska bra. Dels har en väldigt liksom arbetsmoral, god arbetsmoral, vill verkligen jobba och good work ethic, och att det där kan man också då spela roll för en, just att man får en gräns utan mot arbetsmarknaden, vilket är en nyckel för en snabb integration. Ja. I bästa fall hoppas man att det här är människor som också då, att Ukraina kommer vara ett fritt land, att den ryska armén förlorar sin förmåga att verka, och att människor kan flytta tillbaka till Ukraina då. Det här är ju alla de förhoppningar man har, ja, som är, liksom, ser lite ljusare ut än vad det kanske gjorde 2015-16. Ja. Men det kommer oundvikligen bli en stor diskussionsfråga framöver. Sanktioner var du inne på. Vi måste också liksom diskutera det, för det är ju också helt unheard of historiskt. Ja, de enorma sanktioner, inte bara ekonomiskt men kulturella, som sker också. Den enighet väst har mot rysk regim, men får ju också konsekvenser för den gemene ryska medborgaren. Verkligen. Sanktionerna svider. De kommer svida. Jag tror att det påverkar vilka scenarion framåt man kan tro. Jag tror att uthållighet just nu som sagt återigen och fredag 11 mars spelar vi in det här. Det är ju då det finns ju olika scenarion framåt. Många av dem är ju kopplade till så att säga, liksom, vilken uthållighet vi kan se på båda sidor. Vad gäller Ukraina, uthållighet, ja, det är ju humanitär uthållighet och också militär uthållighet. Det är oerhört svåra test för ukrainska folket just nu. För ryssarna är ju också delvis så, liksom, så här militärt. Hur går planen? De har också höga kostnader. Också att det kommer body bags tillbaka till ryska mödrar. Ja. Det finns naturligtvis ett pris för det här också. Men också kostnaden i andra bemärkelsen, att du får sanktioner som svider mot folket. Så uthålligheten testas för både Ukraina och Ryssland nu. Det är precis som du säger, vi har aldrig sett en sån kreativitet, om man uttrycker det andra uttrycket, ja, och sån beslutsamhet vad gäller ekonomiska och finansiella sanktioner. Men får de effekt är ju min fråga. Ja, frågan är när de får effekt. Men vi har ju sanktionerat Ryssland sedan 2014. Ja, och det har tagit ner deras tillväxttal från det har tagit ner den liksom, potentialen i deras tillväxt ordentligt. Om vi har siffrorna nu klara för oss, så pratar man att det kanske tagit ner tillväxten från 3 till 1,5%. Så kostnaderna har varit svidande. Det har ju inte påverkat deras politiska beslutsfattande. Nej. Inte alls, men absolut det ekonomiska utfallet och potentialen i Ryssland. Nu är det ju svårt att överblicka konsekvensen av de sanktioner som mycket snabbt har skrivits fram och ska tillämpas. Vi ser initialt hur de i många fall övertillämpas, att du får en så att säga self-sanctioning av företag, titta på företagsexodusen från Ryssland.
Vilket ju då verkligen bidrar, kanske mer än sanktionerna själva, att företag väljer av olika skäl. Man är rädda för legala skäl, du är rädda för varumärkesskäl, men också av moraliska skäl. Så vill du inte förknippas med handeln med Ryssland och gör därför en väldigt snabb exodus. Konsekvenserna av det här, ja, du kommer få stigande inflation i Ryssland. Du kommer få en mycket högre arbetslöshet i Ryssland. Vad det leder till? Ja, det ska ju leda till en inrikespolitisk press på Putin. Det är våran förhoppning. Det är förhoppningen om det. Och att det påverkar beslutsfattandet i den aspekten. Det återstår ju att se. Men att det höjer riskerna för Putin och sätter ett pris på det mycket, mycket konkret, det gör det ju. Vi ser ju ännu inga tecken på det. Att, så att säga, man skulle göra en omsvängning utifrån det diplomatiska spelet eller vad som händer på marken, tvärtom. Det får demonstrationer. Det pågår ju, men det är inte alls i den... Ja, jag tycker att det är hjältar i Ryssland som är ute på gatorna och visar verkligen civil courage mot det här. Man ska ju säga också så att säga att effekten är ju här att gradvis så sipprar ju ändå information och uppfattningar om vad som händer i Ukraina och i Ryssland in till den ryska medelklassen eller public opinion där. Både att, ja, att det är många ryskar som då omkommer på slagfälten. Och är det nu? Olika uppgifter. Men 10 till 12 000 ryssar som är fängslade. Det är klart att det pratas det om i Ryssland. Ja. Plus då butiker slås igen. Du börjar se det i livsmedelspriser och i kör. Ja. Och då har bankruns. Det är klart att det där gradvis så gör det ju avtryck på en rysk befolkning som ju offer i det här också förstås. Det är ju regimen du vill straffa, men du gör det. Ja, man straffar ju folket. Och, så att vi hoppas ju nu, och det är ju väst ambition här, att folket reser sig, byter ut regimen och så vidare. Om vi säger att det scenariot händer, hur snabbt hinner man dra tillbaka sanktionerna? Hur snabbt kan ryska folket komma upp på benen igen? Ja, för det är den jag är orolig för, att vi kan få långtgående effekter som... Vi jobbar med tre scenarion. Vi har ett eskaleringsscenario som vi är just nu. Vi har en deeskalering som går via en diplomatisk väg. Och det tredje scenariot som är minoritetsscenariot. Men som har ökat i sannolikhet något. Det är just det här att de ryska militären går upp på bakslag, tappar gradvis kapacitet. Och att det kan leda till ett regimskifte. Det är väl, jag skulle nog bedöma det som just nu ändå nästan en nödvändig förutsättning för att du ska få substantiella lättnader av sanktionerna. Vägen dit kommer ju vara otroligt besvärlig och du vet inte hur en trängd Putin agerar och så. Ska du se substantiella lättnader av sanktioner så är det nog sannolikt en pusselbit som ska ske. Jag Putin tycker också bort oss. Ja, du måste till en annan motpart i den aspekten. Jag tycker också att det är inte bara... Många av de här sanktionerna triggas ju av själva invasionen. Mm. Det vi har nu är ju också hur Ryssland för kriget med de... tydliga tecken på krigsbrott som sker, också hur Ryssland förnekar sina krigsbrott, att man så att säga också hur man diplomatiskt för sig, spiralen av kärnvapenhot bekräftar ju bilden av Ryssland som en pariastat. Och det kommer göra det svårare att lyfta sanktionerna och också att fler företag just bojkottar eller själv sanktionerar sig i detta. Så rimligtvis, eller det högst troliga scenariot, att det här blir långtgående för den ryska befolkningen? Ja, det beror ju naturligtvis på. Alltså, det finns ju flera, alltså, jag tror för hela, liksom, om vi pratar, en nyckelfråga för många är hur länge kommer det här pågå? Det är en nyckelfråga för börsen just nu. Ju längre kriget pågår, desto längre har vi höga energipriser. Desto större sannolikheten för att Europa ramlar ner i recession. Vad det får för betydelse för europeiska bolagsvinster och så vidare. Uthålligheten hos både Ukraina då, och också Ryssland delvis kommer att vara en nyckelfråga detta. Ja. Och ingen vet. Nej, jag pratar med många om det här och det finns de som då hävdar att den här veckan är avgörande. Ja. Det kommer avgöras nu. Till de som hävdar att man tittar på motståndskraften och motståndsviljan hos Ukraina, vi kommer leva med den här konflikten om ett år. Ja. Så det är en väldigt stor spännvidd detta. Och då i form av gerillakrigsföring, om man kan tänka sig. Och det här är ju alla de här riskerna som man
snabbt kan peka på, och man är orolig över sanktionernas följdkonsekvenser, höga energipriser. Motsanktioner också. Titta motsanktioner nu, Ryssland kommer att införa. Det var ju som på posten. Ja. Nu pratar man ju alltså då om nationaliseringsplaner i Ryssland, där man är ute efter fysiska tillgångar och västerländska patent. Och det här är ju den långsiktiga, så att säga. Det har vi pratat om tidigare, kanske inte i det här samtalet, men i andra just om, så att säga, det här visar ju liksom att vi får en ny geoekonomisk karta som ju växer upp med en ekonomisk järnridå mitt i den mot Ryssland. Möjligen också Kina är där. Det är för tid att säga, vi får se. De väljer ju inte riktigt att ta ställning i det här. Nej. De lägger ju ner sina röster i alla voteringar Kina, som har de här i Kina. De tvekar vad gäller ekonomiskt stöd och liknande. Men det kartor ritar ju för lång tid om det geoekonomiska landskapet just. Ja. Det blir så lätt att man ser riskerna och alla problemen, och de finns ju där, de är väldigt påtagliga. De är väldigt påtagliga just nu. Det finns ju också så här, så om man pratar då från ett närmare marknadsperspektiv, så tittar då också på det är ju vad man lyfter blicken. Väldigt mycket då att europeiska börser och europeiska bolag som drabbas hårdare än andra. Du ser inte alls samma avtryck på amerikanska börserna. Det kommer också, alla bolag inte förlorare. Nej. Jag tror att 25% av de svenska börsbolagen har gått upp i år. Så det går att hitta vinnare där. Ja. Det låter ganska många i och för sig. Men 25, nu ska vi se, sen krigsutbrottet. Ja, det, så kan förlåt, sen krigsutbrottet. Så att, vi hade ju räntan i början. Exakt. Så naturligtvis. Men så att det går att hitta, och det är oftast stabila bolag och så vidare. Ja. Så att det är råvarubolagen, försvarssektorbolagen. Så att det går ju att hitta, så att säga, fickor i det här som går bra. Det stärker ju generellt sett caset på att vara diverserad. Ja. Både med, man kanske inte bara ska ha svenska aktier. Det som vi brukar prata om på private banking erbjudandet, liksom ha buffertar i din portfölj. Ha råvaror, ha metaller. Ha också skyddskuddar som liksom just guld, och också då en del utländska valutor. Alltså att vara väl diverserad har ju visat sig som en viktig sak där. Ska man komma också lite grann på sikt, så ja, det som nu sker då också är ju att du flyttar fram väldigt stora offentliga investeringar i energiomställningen. Där kommer du få ett väldigt tryck på offentliga investeringar. Ja. Också privata investeringar som söker sig till det här förstås då. Också då investeringar som är kopplade just till bredare säkerhetsfrågor. Det kan ju också vara cybersäkerhetsbolag som nu får enormt mycket att göra, om man uttrycker det så. Och om man tillåts spekulera... Så att det går ju att nyansera. Ja, men det är det jag menar. Och om man ytterligare vill, så här, vi har ju fortfarande flaskhalsar sen covid som har börjat luckras upp, som fortfarande är en liksom positivt drivande faktor i ekonomin. Ytterligare en tanke... Problemet är att de flaskhalsarna blir väl... Ja, de blir lite ytterligare nu. Och en tendens som fanns där, det här globaliseringsprojektet har ju skakats lite i och med restriktioner och liksom protektionism har ju legat sen ett decennium tillbaka. Ja. Men så fick vi det så påtagligt när vi inte kunde liksom frakta grejer. Ja. Att produktion... Ja. Kommer det vara några fler som kommer bli oroliga över Kina? Ja. Vågar vi ha produktion där, givet liksom vilken regim vi har där? Vad händer i Ryssland? Kan hända där? Vad händer om det plockas hem? Ja, det var det jag ville... Jag började prata om det här nya geoekonomiska och geoteknologiska kartan, så att säga. Den här händelsen accentuerar ju alla de trender som du beskriver och som vi har sett hittills felklöst. Du går emot en... det här uttrycket då, deglobalisering. Ja. Nu ska man ju vara lite nyanserad med det också. Det har ju egentligen inneburit att globaliseringen har tappat fart. Ja. Vi såg ju en väldigt stark globalisering egentligen efter murens fall under 90-talet och också början på 2000-talet. Gradvis har den, bland annat som en konsekvens av den amerikanska presidenten Trump och hans handelskrig och hans restriktioner, har ju den då tappat fart något. Har du en ekonomisk tillväxt så kommer globaliseringen hitta vägar, men den blir ju dämpad av det som vi nu ser. Så att, ja, det finns många spännande utfall. Ja, absolut. Det gör det. Det är förstås en tråkig sak, tycker jag. Därför att det är någonting som har verkligen bidrar till att lyfta människors välstånd och hälsa och alltihopa. Så här. Det som man kan vara hoppfullt är också så här då. Det är ju att
Företag och människor är otroligt duktiga på att anpassa sig till nya situationer och hitta vägar framåt, uppåt. Det är bland därför börserna efter, nu har vi inte sett det i den här händelsen, den är fortfarande så utdragen då, men att man får det här initiala fallet på börser, men sen att det går iväg. Därför att man väl ser hur saker och ting materialiserar sig, ja, då anpassar sig företag och människor till nya situationer och är väldigt duktiga på det där. Innovatörer i grunden som hittar nya lösningar. Ja, och det där, det jag tycker det är otroligt. Jag, är det som gör mig optimist? Ja, men absolut. Och jag tar del av så väldigt mycket negativa händelser just nu. Så det kan vara helt att påverka det. Ja, ja, helt klart. 20-talet. Börjat lite skakigt, både en pandemi och sen nu ett krig. Är det här definitionen av 20-talet, tror du? Jag har ju ytterligare 6 år kvar. Eller, det är många som har gjort paralleller till 30-talet som att man får good and bad, att 20-talet kommer bli det nya 30-talet och bör inledas med hyperinflation och vad sa man alltihop där. Det finns ju flera uppenbara paralleller till det. Vi hoppas att det inte tar den riktningen. Och att vi ändå då liksom har lärt oss någonting av historien. Och att det blir en annan och mer positiv utveckling. Ja, jag hoppas också det. Ja. jag vill ändå bara avsluta på liksom en god... Ja, absolut. Men det tycker jag också. Det är viktigt faktiskt att söka sig till det som är positivt. Jag tycker det här liksom på anpassningsförmåga. Jag tycker man ser en otrolig kreativitet att nu, och jag försöker själv bidra till att stötta Ukraina i det här läget och försöka påverka den här situationen till det bättre. Det känns väldigt viktigt. Ja, helt klart. Det är viktigt, men optimismen är så otroligt viktig, för det är den vi bygger tillväxt, det är den vi bygger den framtida ekonomiska blomstringen på. Henrik, otroligt intressant att höra dina resonemang. Väldigt klarsynt, väldigt vägledande för att liksom blicka in i framtiden. Det är framtid, det är osäkert. Det finns många stenar vi inte hunnit vända på, men det finns också mycket möjliga utfall som är i dagsläget svåra att förutspå. Men jättebra. Stort tack för att du kom hit till Sparpodden igen och delade dina tankar. Tack så mycket. Jättekul att vara här. Du, hoppas inte det ska behöva ta 4 år till innan vi ses igen. Det gör det inte. Nej, det gör det inte. Till er som har lyssnat, stort tack för att ni hänger med oss. Och ni vet att vi hörs och ses igen nästa vecka. Hej så länge!